Welcome to lesson 7 in English language. Velkommen til leksjon nummer 7 i engelsk. Adjectives. Long, tall. Longa pojken, the tall boy. Eftersom det är pojken, det kommer det. Longa pojkarna, the tall boys. Long flicka, the tall girl. Långa flickorna, the tall girls. Som ni ser, adjektivet tall, samma. Det är inte pluralform, det är samma. Det är inte som svenska, som blir lång, blir långa. Det är small books, smala böcker. Det är smal, det är singular fortfarande. The red feathers, röda fjädrarna. The rich boy, den rika pojken. The rich girl, den rika flickan. Slow, sakta. Saktare, slowly. Fast is fast. Red, red. En maskin, en maskin, en maskin. Den smarta tjejen, the smart girls. The smart, den smarta pojken, the smart boy. De smarta tjejerna, the smart girls. De smarta pojkarna, the smart boys. Den starka pojken, the strong boy. De starka pojkarna, the strong boys. Den starka flickan, the strong girl. De starka flickorna, the strong girls. Hon är vacker, she's beautiful. Vackra tjejer, beautiful girls. Hon är mycket stark. She is very strong. Den populära tjejen. The popular girl. Den populära pojken. The popular boy. De populära tjejerna. The popular girls. De populära pojkarna. The popular boys. Långa pennor. Few pens. Mycket energi. Energi, much energy. Några hus, few houses. Den vita snön, the white snow. De långa toppar, the tall peaks. Mycket arbete, much work. Den mexikanska pojken, the Mexican boy. Den mexikanska pojkarna, the Mexican boys. Den mexikanska flickan, the Mexican girl. Den mexikanska flickorna, the Mexican girls. Den och den spanska pojkar eller pojkarna, the Spanish boy or boys. Den och de spanska tjejerna eller tjejer, tjejen, the Spanish girl or girls. Jag är chiliansk. I am Chilean. Han är fransk. He's French. Hon är fransk. She's French. Den amerikanska mannen or kvinnan. The American man or woman. Den amerikanska män or kvinnor. The American men, women. Kort, short. Small, thin. Full, ugly. Kall, cold. Stor, big. Unärlig, honest. Fattig, poor. Responsible, responsible. Gott eller delikat, delicious.
ung, young, old, gammal. Den fula katten, the ugly cat. Den fula maten, the kalla maten, the cold food. Den smala tjejen, the thin girl. Den ärliga mannen, the honest man. Den stora eller tjocka hunden, the big dog. Den unga pojken, the young boy. Den goda kakan, the delicious cake. Hon är Venus, she is Venus. Hon är spansk, she is Spanish. Hon är responsible och intelligent. She is responsible and intelligent. Den argentinska mannen, the Argentinian man. Den gamla och intelligenta mannen, the old and intelligent man. Den långa mannen, the tall man. Excuse me. Hon är amerikansk, she is American. Hon är ung och smal, she is young and thin. Hon är ärlig, she is honest. Demonstrative adjectives indicate or point out the person, place and thing to which speaker is referring, like this shirt or that pair of pants. They are coming before the noun. When you point it on the clothes position, you use den här, this, dom här, this. Far away, when you point on long distance, den där, that, dom där, dos. Far from and not connected with the speaker, den där, that, over there. Dom där, those over there. Den over her. This over here. Dom over her. This over here. Den book, this book. Dessa böcker, these books. Den penna, this pen. Dessa pennor, these pens. Den där boken, that book. Dom där böckerna, these books. Den där pennan, that pen. Dom där pennorna, those pens. Den book over there, that book over there. Dom böckerna över där, those books over there. Den pennan over there, den pen over there. Dom pennorna over there. Those pens over there. Denna bok är min. This book is mine. Denna magazine är interesting. This magazine is interesting. Dom där pennorna är Pamelas. These pens are Pamelas. Ser du båten över där? Over there. Can you see the boat over there? Dessa byxor är korta. The pants are short. De där åsnorna är roliga. Those monkeys are funny. De där städerna är trånga och lilla. The cities are small. Denna, that one. Nej. Den andra där borta. No, that one over there. Ta fram mig,
den där boken. Bring me that book. Han bor i detta hus. He lives in this house. De där blommorna, those flowers. Den här blusen är billig. That blouse is cheap. De där t-shirts och skjortorna är dyra. Those shirts are expensive. De där skorna är fula. Those shoes are ugly. Den där pojken är från Spanien. The boys over there is from Spain. Thank you for watching. See you on next tutorial.